Hej, Johar Bendjelloul heter jag. Jag har också gått på Rönnegymnasiet i Ängelholm. Jag tog studenten 1994 och jag vill nu passa på att skicka en stor grattishälsning till alla er som tar studenten nu. Och en sak skulle jag vilja säga, man måste försöka betrakta allt det roliga som skulle ha hänt just nu. Det är inte inställt utan det är uppskjutet. När den här, ja jag kan inte använda något annat ord än coronaskiten är över, då finns det all anledning att ta igen allt roligt som man har missat. Men till dess vill jag bara framföra en stor varm hälsning till alla er som tar studenten. Hej hej, mitt namn är Isabel Haak och jag är precis som ni ska ta studenten på Ängelholms Rönnegymnasium. Det var 2 år sedan nu. Mina sista år på gymnasiet blev lite annorlunda då jag flyttade utomlands för att spela volleyboll. Jag är jättetacksam över att jag fick komma tillbaka och ta studenter med dem jag gick med i årskurs 1. Och jag hoppas att ni får fira minst lika mycket även fast situationen är som den är idag. Om inte ni så hoppas jag att ni får fira med er närmsta lite senare. Jag hoppas att ni fortsätter följa era drömmar och göra någonting som ni brinner för i framtiden. Stort lycka till! Så grattis alla studenter i Ängelholm. Kul att ni har kommit så här långt, men tråkigt att ni inte får ha ett utspring och fira det som vanligt. Det här kommer gå över. Covid kommer att lugna ner sig och världen kommer att bli bättre. Jag hoppas ni får ha era fester då. Men under tiden, njut av det ni har åstadkommit och hoppas ni får en fantastisk framtid och en fantastisk sommar. Tack så mycket för alla ansträngningar för Ängelholm och Sverige. Tjena på er, Maria Roth här. Jag vill skicka ett stort grattis till studenten och ett kanske ännu större lycka till framöver nu när ni kliver ut i ett annat liv. Ut och gör lite nytta, se till att rädda den här världen, det tror jag att ni är kapabla att göra. Och framförallt, ha kul, ta hand om varann och se framåt. Hej, Jonas Bonde heter jag. Jag är entreprenör och grundare av tjänsten Prisjakt. Drömmer du om att kunna bli entreprenör? Att kunna bygga en tjänst, en produkt som hjälper den lilla människan eller den stora? Bra, det gör jag också och jag vill uppmuntra dig till att prova det. Då tänker du, men jag har inte det som behövs. Vad behövs? Jo, men det har du, det har du. För det är ganska enkelt. Är du lite nördig? Kan du ha passion för vad du håller på med? Drömmer du om saker och ting? Och är lite medelmåttig och gärna en liten gnutta dyslexi, då har du förutsättningar för att kunna bli en entreprenör. Förutom de här sakerna då så måste du ha en bra idé och det är alltid lite klurigt att få fram. Men har du en bra idé så rekommenderar jag att du provar idén. Och då kan vi göra ett enkelt litet test först. Är det en idé som jag kommer att ha roligt när jag gör? Yes, check! Då är första punkten. Andra punkten är, finns det pengar i branschen? Ja, det bör det vara. Annars blir det svårt att leva på och göra någon skillnad. Och tredje punkten. Kan jag bli bäst i världen med den här produkten? Och det bör du ha. Och då kan du göra riktigt, riktigt trevliga grejer. Och när du kommer igång så gäller det bara testa, prova, gör om. Testa, prova, gör om. Och till slut kommer du ha byggt något riktigt trevligt. Så, lycka till på studenten. Och är du sugen på att bli entreprenör? Satsa på det. Det är grymt roligt. Bästa studenter i Ängelholms kommun, Jill Jonsson här. Och jag vill först och främst gratulera er till studenten. Mycket bra jobbat. Det måste kännas skönt idag och veta att ni klarat av er utbildning. Och efter allt jättehårt arbete så väntar nu en lång, skön och härlig sommar. Och kanske så längtar ni ut i världen eller så känner ni stor hunger och iver efter att få vidareutbilda er. Eller så är ni jättetrötta och vill bara slappa och njuta av strand och bad. Kanske är denna sommar och student inte precis den sommar och student som ni hade tänkt er. Och kanske har ni på grund av rådande omständigheter inte fått springa ut smålustiga och lulliga efter en morgon i stadsparken och framför allt inför en publik av nära och kära. Men om vi bara försiktigt vänder på det så är ju ni den enda årgången studenter som just nu tar studenten mitt i en global pandemi.
Tänk vilken styrka och vilka perspektiv ni får med er genom att klara detta. Det har ju faktiskt ingen annan generation studenter lyckats med. Och även om jag naturligtvis beklagar och hade önskat ett helt annat avslut på gymnasiet, så är jag helt övertygad om att ni har varit kreativa och gjort det allra bästa ni kan av situationen. Och även om studenten inte går i repris, så vågar jag lova er att det finns många tillfällen i livet för fest och spring. Kanske innebär den här sommaren att ni inte får det där sommarjobbet som ni hade hoppats på, eller fått göra den här utlandsresan som ni drömt om. Och då vill jag ändå lyfta att vi bor på en fantastisk plats på jorden. I en stad med vackra naturområden och med en strand som kan tävla med vilken sydeuropeisk strand som helst. För mig var Ängelholms stad en språngbräda ut i världen. En trygg start i livet som jag är mycket tacksam för. Och idag är vår hemstad en varm famn att komma tillbaka till när jag vill hem. Och var i världen ni än tar vägen efter studenten, så kom ihåg att ni kan alltid återvända hem. Allting har sin tid. Jag hoppas och önskar att ni finner ro i sommar att reflektera och känna efter och drömma om vad ni vill göra i och för framtiden. Ovissheten och den eventuella oro den för med sig, den delar vi alla med er. Och vi är med er i den. Vi är också med er i era drömmar om er framtid. Och vi drömmer för er. Jag drömmer om att ni som nästa generation ska mötas i jämlikhet, i gemenskap och omtanke om miljön och varandra. Jag drömmer för er en framtid där ni finner ett yrke och ett sammanhang som ni tycker är roligt och trivs i. Jag drömmer om att ni förstår och verkligen känner att ni kan påverka och förändra världen till någonting bättre. Och jag önskar er alla vänskap, gemenskap och kärlek. Allt kräver engagemang och hårt arbete. Och hårt arbete och engagemang, det kan ni. Ni vet hur man sätter upp ett mål och ni vet hur man uppnår målet. Och när målet är uppnått, snälla, sätt nya mål och utmana er själva i livet. Men kom ihåg, lyckan är inte målet, utan det är resan dit. Ta hand om er och ha en skön sommar.